Så här är det. Ni vet det, och jag vet det, att vi alla måste sopsortera varenda gång vi ska slänga soporna, eftersom vi har blivit indoktrinerade med det faktumet att jorden håller på att gå under. Vi måste alltså lägga färgat och ofärgat glas för sig, tidningar, matkartonger, metall, plast, brännbart, matavfall. Allt detta måste vi hålla på och greja med, bara för att EU då har bestämt att vi alla måste sopsortera. Ända sedan vi gick med i EU så har vi fått hålla på med såna här dumma, löjliga saker som faktiskt inte är till någon nytta, och jag kommer till det faktiskt här. Därför, ni vet det också och jag vet det också. Vi har en himla massa regnskog runt omkring i världen som måste bevaras. Därför att om regnskogen försvinner så kommer det att få katastrofala följder för vår planet. Och detta innebär ju helt klart då att det har införts flygskam, det har införts plastförbud, plastskam. Greta Thunberg håller på och demonstrerar och gör sig mer och mer löjlig, och hon gör en parodi på sig själv i stort sett. Det talas varje dag om koldioxidutsläpp på nyheterna, rena rama hjärntvätten. Där talas det varje dag på nyheterna om hur dålig vår planet är. Om 10-12 år kanske vår planet inte längre finns. Om vi inte gör någonting nu så kommer det att få fruktansvärda följder för jorden. Det är det vi matas med precis varje dag. Som ni vet så gick Storbritannien ur EU. Det var några år sedan nu. Tiden går så fort, jag vet inte exakt när det var. Men saken är den att vi borde också göra som Storbritannien. De hade ett Brexit. Vi behöver ha ett Svexit. Så enkelt är det. Lyssna på detta. Samtidigt som Amazonas regnskog fortsätter försvinna så förbereder EU ett handelsavtal med Brasilien som kommer att öka skogsskövlingen och eskalera klimatkrisen. Och när vi nu vet detta så undrar jag, varför ska vi överhuvudtaget vara med i EU? EU gör inget gott. EU gör bara ont. Ut ur EU. Svexit, säger jag. Och sen tycker jag att om det är som så att jag ska behöva hålla på och greja med sopsortering och lägga än det ena, än det andra på olika ställen. Sen är ju saken den att det här med sopsortering då, det gör ju varken till eller från för klimatet eller vår planet. Därför att om skövlingen av regnskogen i Brasilien i Amazonas kommer att öka, så kommer det att få ännu mer negativ effekt på vår planet. Så EU, vad är det här för dumheter egentligen?